Lena, hur gick i första skotten så där? Det gick helt okej, jag är väl nöjd. Nu kör det är helt okej. Men tycker det är det bästa. Jag är inte kommit så långt fram än till jag kan börja, men ja, bara för att bästa mina mål, ja. Jag kapst vi kvinnor till det mest vanliga bojer som folk känner. Vi körde 70 meter med en kompan till uppe i 50 meter. Och hävde några avsmål innanför båskörning. Det kan vara det. Ja, jag vet faktiskt inte. Alltså, bara komma vidare och kanske komma till världen och köra också. Vi såg att hitta finns ju något landslagsvänner och Kanada. Hur ser det? Det är gøy fint. Hon har brukt ölen på att vi är mer ute och alltså folk vet att vi är där. Vi har inte just fälla i Sore. Vi slipper bruka vattlen och rännebanan i havn sista till en capping. Så det är brukt ölen. Och står ju inte här emot Linne. Är det sannolikt att du kan få gott? Jag vet inte så gott aktiviteter, men om jag är heldig så kan det vara uppe i center. Det är snäckor så kan vi upp topp 3 om det.